Halloj! Christian Hedlund här. Välkommen till ett, eller ska vi säga första avsnittet blir det, utav min rebootade genomspelning utav Alan Wake. Som jag påbörjade för, eller avslutade egentligen för över ett år sedan, men inte blev klar med, och så har jag fortsatt. Ja, du har säkert sett en del utav avsnitten. Innan du följer med vidare på resan, om du är ny till den här serien, så skulle jag rekommendera spellistan på kanalen som heter Hedlund spelar Alan Wake, för då får du vara med från början. Och det här har ju dragit ut på tiden, men på allmän begäran från max 4 personer så fortsätter vi där jag slutade. Så här är Alan Wake. Kul att du är tillbaka. Och den här gången kör jag inte via live och via OBS, utan du tittar själv ish tillsammans med mig. Oh, tåg! Just det. Det här kommer jag ihåg från förra vändan. Jag måste bara höra tåget. Ja, jag visste väl att... För ska det vara stereotypiskt och sådär, då måste man tuta. Det är ju samma sak med lastbilar i film. Det är så här... Samma tuta i alla delar av film. Eller alla filmer, eller vad säger. Där såg jag faktiskt lite lodpop-in, som det så fint kallas. Level of detail. Är det någonting jag har missat att cranka upp? Kanske. Advanced options. Draw distance. Nej, jag har dragit upp allt. Okej. Det är ett 9 år gammalt spel, som man får leva med det. Titta! Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free. Marched out, his cheeks burned with rage and humiliation. Ooh. Bara för att vara klar och tydlig, den här nya serien så lämnar jag kommentarsfältet öppet, men jag kommer att moderera det. För att tanken är att du ska kunna kommentera och diskutera spelet eller det vi ser i avsnittet. För det ser jag hemskt gärna, om det är någon som har spelat spelet eller någon som ser någon influencer. Om du till exempel spottar en så här, ja men det där är typiskt Stephen King-referens, så får du hemskt gärna kommentera med den. Men alla som kommenterar, när ska du spela Fernbass och sånt där, det kommer jag liksom inte släppa igenom. Och det är för att du ska slippa sitta och sålla bland en massa kommentarer och dessutom på något sätt lära följare som är nya till kanalen hur jag vill att diskussionerna går på bland kommentarerna. Bra flair, bara så du vet. Jag behöver ett vapen, det ser ut som att det ligger någonting där borta, men bara inte kommer någon jäkel här nu. Där. Ja, där är någon man icke ska starta. Nej, okej. Okay. It's going to happen. Spring, Alan. Snälla. Yes. Så då. Kan det där hjälpa mig? Det måste ju göra. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Vi är liksom... Åh, oh, titta! Nu så. Vad tog han vägen? Försvann han? Det kanske han gjorde. Gjorde jag fel nu, spelet? Skulle jag tänt den där sen? Och nu hänger bara en flare kvar också. Ah, jag tror jag gjorde det här bakvänt. Ah, ja. Jag har i alla fall en pistol med 18 skott i. Det borde ju räcka en bit. Och 11 batterier. Ska jag hitåt? Jag hoppas ni gillade, eller du gillade trailern som jag gjorde. Åh, hjälp. Jag hör något. Jag hör något! Där, ja. Åh, oh, oh, oh. Jag vet inte om jag fick han. Nej, jag fick han inte. Åh, oh, oh, oh. Men det var en jävla... Där, ja. Oh. Hjälp. Så, okej, nu börjar jag komma tillbaka till det. Att du gillade trailern, hoppas jag. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Flashbang, vad är det där? Okej. Jag tyckte det var lite roligt, för det...
a natural formation. Som David Attenborough skulle ha sagt. Nature is special. Success, said the small stone when copulating with the large one. Nej, jag hoppas verkligen... Oj då, okej, de där slås av. Jag hoppas verkligen att du gillade... Där uppe ser jag någonting, eller? Papper! Men det känns som att jag ska dit, eller? Var ska jag någonstans? Alan, svara! Jag ska nog dit. Checkpoint reached. Slår vi på den här. Nä! Plaska i buskarna. Plaska! Åh, titta! Thank you, mama. Den där. Nej! Oh, god damn it! Det var ju meningen. Det här var kanske dumt. Åh, hjälp! Nej, nej, nej! Nej! Aj, aj, aj! Så! Mma! Där! Ja, men gör något då! Så! Nej! Oh, Jesus Christ! Där borta ligger något. Det är inte slut det här inte. Eller? Vill du bara få mig tro att det är slut? Åh, hitåt ska vi inte hoppa. Eller? Den slår vi på så jag har någon hjälp ifall att jag blir överfallen. Det här är inte över. It's not over! Eller? Gud, jag blir så nervös. Där är bort. Jag måste ju hämta det där pappret. Ja. Så, vi laddar om. Och batterier har jag. Nu går jag och hämtar den där. Vad var jag? Jag har glömt bort vad jag sa. Jag blev så rädd. Hej! Alan Wake är tillbaka. Vad kul. Gud att jag står här mitt i... Det börjar mörkna ute. Och jag står själv på kontoret. Ingen är här. Funny! The bulldozer's engine roared to life. Mud and rocks flew as it fought for traction. It crashed the concrete wall and landed heavily in the yard. If it were an animal, it would have shaken its head after the impact, fixed its eyes on me, and charged. Of course, it had no head, nor eyes. Shadows crawled on its form, twisting it into a monster. Then, it came for me. Okej. Ja, nu känner jag i alla fall. Nu ska vi se. En flashbang. 27 skott i pistolen. Inga i hagelbrakan. Det känns som att det var rätt tanke att låta dem där... Att använda dem. Men nu... Okej. Okay. Here we go. Såklart. Vad är ni då? Come at me, bra. Do you even lift, bra? Vad är det här för något? Nu är det väl ingen som attackerar? Nej. Apropå det, apropå do you even lift, bra? Jag såg en sån här lirare på gymmet. Ja, äntligen. Efter ett år som med 100 miljoner % fokus på bebis. Kunna börja gå till gymmet igen. Och så såg jag en sån här lirare på gymmet igår. Ja, each to their own. Men jag har jätte... Jag vet inte. Smak och tycke. Att ha ett sånt här lyftlinne... Eller ett linne... På din överkropp. Som i princip är en upp- och nervänd stringtrosa. What the fuck? Alltså, det är inte kläder. Och så ska man... Och killar som har det. De är muskulösa på överkroppen. Inget fel i det. Men det är ju bara... Det är ju inte för att du ska ha klädesplagg på. Det är ju för att du ska visa dina muskler. Why? Why even bother? Sarah trusted her gut. And her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong. And it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say. Ah, fishy guy. Tåg! Och en lampa. Jag tar skydd.
bra tåg ändå. Ja. Väldigt rostiga räler. Men ja. Batterier och... Och du! Här fanns allt. Rena gattispåsen. Är det lördag eller? Den där kan vi faktiskt ladda om. Så, 2 skott i den. Och sen 39 i pickadolen. Oj, han gömde... Gömde Alan hagelbrakan i byxan. Är det en hagelbrakare i byxan eller är du bara glad att se mig? Nej, det är faktiskt en hagelbrakare. Okej, okay. Vad bra, då vet jag. Det var därför jag frågade. Oh. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Hmm. She sounded wrong somehow. Va? Om min fru skulle ringa till mig och säga: Christian, du är inte som du brukar vara. Du är som någon annan. Då skulle jag också säga: Tröttar du allting så låter konstigt med Josefin? Jag tror jag fick en känsla. Call it a hunch. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again. Inte ett syftningsfel, förlåt. Full disclaimer. Jag har inte skrivit mycket i mitt liv. Jag har en journalistisk grundutbildning från Popius. Men when I turned my flashlight on it. On it. Förlåt, det var ingenting. Hej! Ska vi klippa bort det? Vi fixar det i post! Du vill inte framstå som en komplett idiot, eller hur? Nej. Nej, alltså. Jag såg något gult här. Gult. Där, ja. Är det en luring där, eller? Det ser inte ut som en luring. Det ser ut som någonting bra. Jag kanske får en belöning nu för att jag har tittat mig omkring. Ja, men titta. Vem är det som andas? Gå ordentligt, Allan, för fan. Nej, jag får inte mer. Okej. Okay. Här då. What is that? Oh, flars. 4 flars. 42. Ja, men det här är jättebra. Allan, du är kittad. Du kan inte ens... Du kan inte ta upp den här. Det knakar. Ska jag säga. Öppen planlösning. Vad är det som låter? Åh, oh, jävlar vad rädd jag blev. Åh, oh, fy i helvete. På riktigt, alltså. Fucking hell. Jävla skitspel. Fy fan. Oh, I'm okay now. Nu kommer min klocka säga till mig: du verkar ansträngd, eller din puls verkar hög även fast du inte anstränger dig fysiskt. Vad är det problem? Ring doktorn. Jag ska kolla vad min puls är. 6 minuter sedan var den 93 slag i minuten. Det tyder ju på att jag redan är uppe i varv av det här spelet. Nu ska vi se. Mäter. 116 slag. Andetagen är ju inte okej. Vad är det här då? Come at me! Nej, men nej! Jag kan i alla fall försvara sig. Det är något positivt, men... Nu var jag lite mer beredd. Spelet.
Fraktaler. Spel. Var skulle jag någonstans? Hitåt skulle jag, eller hur? I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. Ser någonting blinka där. I hoped I could find a car from there. Kaffe. Åh, vi ska gå under järnvägsbron. Säkrast av säkra. Bra där. Bra där. Men sluta andas. Det är ju extremt stressande. Ja, här lär det ju bli fight. Så. Runaway train never come. Åh, vad tryggt det känns. Om du tittar på det här på kvällen själv, så nej, jag ber inte om ursäkt. Du vet vad du har gett in på. You stupid. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Nap. Vad är det nu då? Vad är det nu då? Jesus Christ! Vi gör så här, vi gör så här! Det här gör ju ont alltså. Jag läste om det här i bok! Aj. Okej. Det här var inte bra. Jag kan bättre. Vad står det här? Det här såg jag inte. Follow. Dalida. Okej, men om jag går in och slänger en flare direkt. Kanske ska ta hagelbreaken också. För att den känns som att den kanske räcker. Hjälper bättre. Det blir repris på tåg. Tågpris. Ja, Ada. Ja, Ada. Sen åker spöktåget andra gången. Man vet liksom vad som händer. Jag gör så här då. Så här gör jag nu. Kolla, håll i det nu. Så. Jag försöker göra så här också. Det hjälper nog. Kanske! Gör så! Jag vet inte om jag ska skjuta på någonting. Jag gör så där igen. Jag vill överleva. Jag gillar att leva. Är det över? Det är det inte. Holy moly! Värt det! Nu drar vi härifrån. Jag har inga sådana där kvar. Spring, Allan. Oh, tjenare. Vad är det nu då? Ajajaj, hur ofta får man en... Jag liknar min andra genomspelning håller på med limbo. Allting ute efter att döda dig. Checkpoint. Yeah! Jag överlevde. Vad händer nu då? Mibepapper! Möbelpapper. Papper is good. I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left. No guilt either. Not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me. Bra ljud. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. Ooh. This was anything but. The darkness could possess anything.
and it was getting closer. Så jag fick en heavy duty flashlight. Och vad innebär det då? Att den kanske håller längre? Tar mer batterier? Det lät ju bra, heavy duty flash. Heavy duty flashlight! Jag måste hämta den där i alla fall. Det finns massor här som kommer att döda mig. Det morrar i betongen. Ska det vara så? Coffee, coffee. Oj, lågtexturlok. Så. Bra ljuddesign. Det är sjukt påfrestande. Så. Vad händer nu då? Nej men snälla. Den där, kan man skjuta på dem där? Det var det jag tänkte. Eller hur? Såja. Allan, din lilla spjuver. Du har ju massor med bra du kan. Den där hade jag kunnat använda också. Så här är inte över. Inte på långa vägar. Nu är det det. What? Ajajaj. Så. Fragil. Jag tog ända den där jag hade. Det var väl röv också. Men ja, det fick... Så får det vara. Det dyker säkert upp. Jag har 32 skott där. 9 i den här. Så. Det får duga så pejer fluga. Som jag brukar säga. Nytt batteri. In light, you can hurt them. Tack för tipset, coach. Här kan jag vara lite... Nej, men titta! Bra. Batterier, batterier. Ingenting annat. TV? We take the facts of our existence for granted. Unaware that they are merely a thin veneer of desperate self-delusion, covering a vast cosmos of madness and horror. All too often, the stars are right. In Night Springs. När han sa veneer, då tänkte jag på velour. Zep Brannigan. A family occasion. Journalist Alvin Derlis' trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful until tonight. Well, I'm glad you changed your minds about this. Ancient customs, local mythology. My editor loves this kind of stuff. Well, Mr. Derlis, we don't want to feel like we're on exhibition, but you have demonstrated the seriousness of your intent. Oh, I am serious. Really, just do your thing. I'll stay out of your way and observe. Actually, I thought you could assist us. I'm afraid we are a man short. It would provide you with an intimate perspective. Could I really? Of course, Mr. Derlis. Well, I guess that's the least I... What would I have to do? Oh, here. Let me show you with a kiss. I... Classic that guy. Okay. Let's do this. Note to self. Byt lysrör när vi kommer tillbaka.
Höll på att missa den där. Wake attacked by the dark presence. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. How rude. Step by step. Oh baby. Där borta ser jag att det finns en... Okej. Okay. Shit is going down. Där finns det sådana där. Okej. Okay. Där finns det också. Den ska vi ta. Jag hör något. Eller? Nej, det var mitt egna. Okej. Okay. Vad ska jag? Okej, okay, det var det jag läste om i boken. Åh, oh, jävlar! Ska det vara så här? Jävlar! Det där är ju grymt jobb, jag kan väl säga. Spring! Wow! Okej, okay, det här spelet är inte designat för det här, tror jag! Hjälp! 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 Vad ska jag göra? Kan inte göra någonting. Jo, jag kan fly. Kan jag fly? God damn it. Kommer han nu? Yes, det gör han. Aj, aj, aj. Kan jag skjuta på den? Bryta, lysa, bränna bort det där jävla. Nu då. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Wow! Oh. Hjälp. Oh. Aj, aj. Det är högst oklart vad jag ska göra, alltså. Jag tror jag fortsätter nästa gång. Det gör jag. Det gör jag. Hjälp. Woo! Men du, Alan Wake är tillbaka. Eller min genomspelning av Alan Wake är tillbaka. Och jag hoppas att du tyckte om det. Det får du gärna berätta bland kommentarerna. Tack så mycket för att du kollade. Hoppas vi ses i nästa avsnitt av Hedlund spelar Alan Wake. Känns bra att vara tillbaka, måste jag säga. Och om du har något tips på hur besegra den där, så jag tar tacksamt emot. Adjö.